Jag heter Emilia Bergmark Jiménez. Jag är reklamfotograf och jag tänkte berätta lite om vad jag jobbar med. I mitt arbete så fokuserar jag på icke-generisk reklambild med fokus på mångfald, representation och jämställdhet. Jag jobbar med de här frågorna för att den kommersiella bilden har en oerhörd makt att påverka. Det finns också en otrolig potential i att jobba med en massmedial bild som är inkluderande och har mera mångfald och är befriad från stereotypa ideal. Det kan lämna en person med en känsla av att vara inkluderad istället för en känsla av att behöva leva upp till ett ideal som är omöjligt. Text och bild har en jättepåverkan på människor och de måste också säga samma sak. Om ett företag i sin presentation säger att de jobbar aktivt med jämställdhetsfrågor så måste ju också bilderna visa det. Vi har en jättestor problematik med jämställdhet i hela samhället och jag vill såklart göra min del och jag tycker att alla andra också ska göra sin. Det är jätteviktigt, jätteviktigt. Alltså gå inte slarva med. Ja, uppdraget bredda bilden, den här bildbanken som jag har gjort för teknikföretagen. Ja, det är ju ett uppdrag av helt unik natur. Det är väldigt roligt tycker jag att en så mansdominerad bransch som teknikföretagen representerar ändå på något sätt ställer sig och går i bräschen för de här frågorna. Det visar ju på att man är rätt i tiden, att man tar problemet på allvar och att man verkligen vill göra någonting åt det. Det har varit väldigt häftigt för mig att få det förtroendet som de har visat mig genom att jag har fått jobba fullt ut på mitt sätt och också att vi har använt oss av riktiga människor, att vi har letat upp personer och fotograferat dem i sin egen miljö och att det kommer nå så otroligt många människor. Sen är det också häftigt att göra en så stor bulk av material. Det är ju väldigt många bilder det handlar om. Och förhoppningsvis så kommer det här materialet nå också väldigt många. Mina bästa tips för mer inkluderande och mindre stereotyp bild. Okay. Nummer ett. Om ni ska anlita en fotograf, fundera på vem det är. En person kommer ju med ett bagage och den personens bakgrund, etnicitet, ålder och så vidare påverkar ju också vad den personen berättar för historia. Kanske finns det någon annan än bara en vit medelklassman som kan ta din bild. Mitt bästa tips nummer två. Det är inte bara viktigt vem som är framför kameran utan också hur. Låt en person få vara aktiv och visa sin kompetens istället för att posera och bli ett objekt. Tips nummer tre. Tänk på mångfalden. Tänk på att få med människor med olika bakgrund, olika etnicitet, olika ålder, olika kön och olika kroppsform i era bilder. Ett bonustips är att visa den gruppen som man specifikt vill tala till på bilden. Det finns ett jättebra exempel i till exempel skateboardvärlden där man försöker få tjejer att börja skata. Där har man börjat kommunicera enbart med bilder på tjejer när man till exempel vill bjuda in till en tjejskate. För det man har märkt är att killarna kommer och skatar i alla fall. De känner nämligen redan en tillhörighet till den här världen. Men tjejerna behöver få det på bild. Att det är du som kan komma. Du finns. Du är också inkluderad.